Jag har inte spelat StarCraft 2 på väldigt, väldigt länge. Men med tanke på att spelet just nu har fyllt 10 år så tänkte jag att det är väl dags att återvända lite till rötterna. Och av den anledningen så tänkte jag hoppa in i en 1 versus 1 match här. Jag har som sagt inte spelat StarCraft multiplayer på flera år. Jag kan inte kartorna. Jag spelar Terran och jag hamnade precis mot en barcode som spelar Terran, om jag fattat det hela rätt. Och där har vi den nya countinen och jag blev Protoss. If you want win, you have not enough minerals. Och där har vi den nya White Raw around announcen, White Raw och hans special tactics. Får inte glömma mina manners där. Utan det är alltid good luck, have fun som gäller. Sen så skiter jag i om de besvarar det eller inte, men alltså jag och StarCraft har verkligen en lång historia. För 10 år sedan så stod jag utanför webbhallen och jag köade för StarCraft 2. Jag har varit ett fan av StarCraft 1 under väldigt lång tid. Så jag tänkte, alltså, det är svårt att beskriva med den tid jag har och med den det försök till dubbla fokus jag har här. Vilken betydelse StarCraft har för mig. Men det verkar som vi blev scoutade där. Men en gång i tiden så var verkligen StarCraft någonting väldigt, väldigt viktigt för mig. Och jag skulle säga att StarCraft fortfarande är det. Det är bara det att nu för tiden så spelar jag Co-op Commander eller kampanjen. Jag spelar inte multiplayer på samma sätt. Och jag är rätt säker på att jag inte är bra på multiplayer. Det kan vi nog vara generösa nog att säga. Så vi stoppar ner en Cybernetics Core där som en del av påbörjat försvar. Jag tror att jag tänker spela en gammal bild här. Jag säger tro därför att jag har fan inte bestämt mig. Men vi har redan tagit dubbel gas så vi kan köra den gamla bilden. Det är bara det, jag har ingen aning om den är viable fortfarande eller inte. Liksom, som sagt, har inte spelat StarCraft 2 aktivt sen Legacy of the Void typ. Eller inte ens Legacy of the Void, alltså herregud. Jag spelade Legacy of the Void-kampanjen, men jag spelade ju aldrig den förbannade. Så, då ska vi bygga en Twilight Council. Och anledningen till att vi bygger en Twilight Council, det är därför att vi vill ha charge till våra zealots. Samtidigt kan vi skicka ut vår probe där för att ta en titt och se vad han tänker hitta på. Vi kan skaffa en stalker också. Stalken skaffar vi mest utfall att han skulle komma med reapers. Jag har ingen aning om reapers är viable längre, men i alla fall. Jag har gjort en hel del med StarCraft. Och en av de sakerna jag gjorde heter Politiker StarCraft. Och det är precis vad det låter som. Jag fick politiker att spela StarCraft. Det var... Han har verkligen bunkrat in. Jag undrar om han inte kommer köra lite air, alltså. Vi kör lite stalkers till. Vi researchar charge. Vi får ner ett dark shrine. When behind, dark shrine. Nu vet inte jag om vi är behind eller inte, men... I alla fall, Politiker StarCraft började som en dum idé om att spel... Alltså, skattemomsen på spel i Sverige är rätt hög. Den är på 25%. Vilket skiljer sig från väldigt många annan kultur. Där kom Reapern. Ja, det var bara en Scouting Reaper, konstigt nog. Och den kommer inte kunna sticka. Nu vet han att... eller sagt, han vet att jag kommer ha Dark Templars nu. Men det fina är att han vet inte att den här bilden egentligen är till för att transfera till någonting helt annat. Och det är hela grejen med den. Att man, om en Dark Templar blir scoutade, så finns det en annan utväg, så att säga. Och den utvägen heter Archons. Därför att
Ja men. Så, vi skickar in allt. Vi skickar in. Så där, varsågod, stick iväg. Vi ska se om han håller på att expandera. Han borde nästan göra det. Och i sådana fall så. Åh, oh, precis. Utmärkt. Research. Research charge är redo. Vi ska se. En widow of mine bara. Men den kan vi hantera. Vi ska se om han har bunkrat upp sig rejält. Jo då, det har han. Han har verkligen bunkrat upp sig där. Inte för att det är ett problem. Snarare tvärtom. Vi ska också se till att placera ner en forge. Your pylon is under attack. Sådär, då fick vi den. Eftersom vi har honom relativt bra contained nu så ska vi väl få ner Nexus också. Så vi kan få den där expansionen klar. Om han pushar nu så kommer vi inte kunna hålla det, men det är liksom inte nödvändigt för oss att hålla det. Om ni förstår vad jag menar. Vi förstärker styrkan där med ytterligare Dark Templars. Och här är grejen. Archons. Han kan visserligen köra drops nu, men jag av någon anledning så tvekar jag på att han kommer göra det. Men vi sätter ner lite photon cannons där. Just in case. Ah. Verkar som att han skickade ut allt han hade där. Ah, ja. Not enough minerals. Make sure your weapons. Ja, det där gick ju inte så bra. Jag hade hoppats på att det kunde gå bättre, men frågan är om han vet om hur dåligt det faktiskt står till på min sida. Nej men fan också. Han har en 4 och sen en massa SCVs. Han har verkligen jag vet inte om han har tillräckligt mycket alltså. Det kan vara så att det här är en last ditch attack. Och i sådana, om det är en last ditch attack, då behöver vi plocka den där Ravenen väldigt, väldigt fort. Ja, vi retirerar. Han har sin Liberator där i position. Vi vill ha hans Raven. Men vi får se om det är överhuvudtaget möjligt. Äh, det var det inte. Äh, vi kör en match till bara för att. Som sagt, jag är väldigt, väldigt, väldigt rostig. Så vi kör helt enkelt en play again så får vi se hur det går med våra placements på den punkten. Men jag ska i alla fall fortsätta med det jag var inne på. Nämligen att Political Starcraft. Då arrangerade vi 2010 vill jag minnas. Alltså väldigt tidigt. Och sen så ännu en gång 2014. 2014 var liksom det stora eventet. Och då fick vi in de flesta av partierna att spela också. Jag kommer mycket väl ihåg att den första vändan spelades mellan Protoss versus Zerg. Det kan vi nog arbeta med. Den första vändan spelades mellan Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna. Och det var ju den matchen gjorde ingen besviken. Den var fantastisk.
allt ifrån en drone pull av Vänsterpartiet och alltså det, jag hade verkligen satt upp allt så att det skulle vara grudge-möten och derby och fan och hans moster, och jag fick valuta för pengarna på den punkten. Får se nu här, våra natural är den är knepig alltså. Jag är inte säker på att en Forge Fast Expand är rätt väg att gå här, men vi gör ett försök. I den mån en Forge Fast Expand fortfarande är en taktik folk använder, det är sån där sak som jag faktiskt inte har någon jävla aning om. Då skickar iväg en probe till vår ärade motståndare. Det schyssta med en proper Forge Fast Expand, det är faktiskt att den kan relativt lätt utvecklas till att bli en rätt bra harass av fiendens natural om man skulle vilja. Jag tror i och för sig att med tanke på att vi möter en Zerg så vill jag nog hålla av helt och hållet. Han har inte skickat någon overlord till sin... vi vet att han är där i alla fall. Det är allt vi behöver veta just nu. Vad vi vill göra nu, det är att försena honom. Vi vill se till att den där Zerg... den där Zerg-expansionen som nästan alltid kommer tidigt inte kommer ner i tid. Och återigen, det är liksom det är Wings of Liberty-taktik jag tänker här nu. Så vi får se om sånt fortfarande är relevant. Men om jag har planerat det här rätt nu så ska det vara så att han inte... vi kan faktiskt placera ner en blockad här också. Inte för att den kommer spela roll. Men för att den kommer vara väldigt, väldigt irriterande om den görs korrekt. Så vi kan placera dig på att fixa lite gas. Så kan vi placera dig på att fixa lite gas också. Och så kan du sättas på att mina därifrån istället. Sådär, då har vi så att han kommer att bli tillräckligt störd. Det spelar ingen roll om han har roaches eller någonting sånt. För det är ändå inte någonting vi kommer ha möjlighet att kontra. Men det faktum att han bara ligger på one base som Zerg just nu är jättekonstigt. Alltså killen är AFK eller va? Jag vill bara göra det här för att se om jag får en reaktion. Ja, det här verkar som om det är någon som är bokstavligen AFK. Kom in i ett spel och... alltså, saken är ju den att drönarna börjar ju automina. Han hade varit AFK och insåg inte att spelet hade satt igång. Vet ni vad? Vi kör ett spel till bara för att det där var bara dumt. Det var verkligen bara dumt. Han var AFK och jag scoutade inte det, så jag började min ultra defensiv build med. Jag kommer ihåg nu varför jag faktiskt tycker om StarCraft. Eftersom vi får ett tips om Immortals så kan det vara så att vi spelar Protoss igen. Jag hoppas verkligen vi får Protoss tredje gången gilt. Protoss är inte min bästa ras, men det är en trevlig... det är en trevlig sådan. Okej, och vi möter just nu antagligen en Zerg som befinner sig där nere. Det sagt, jag tycker inte om den här musiken som spelas just nu. Och anledningen till att jag inte tycker om den är för att jag tycker att den är för överanvänd. Används i princip genom hela Legacy of the Void och den stör mig. Men när det kommer till StarCraft så har jag alltid varit mer en single player person. Alltid mer... nu ska vi se till att scouta den jäveln också.
alltså scouta ordentligt. Alltså jag tänkte det var någonting, jag tänkte det var någonting fel med att det i princip inte fanns någonting och att han hade inte ens skickat in sin overlord till sin natural. Ah, ja. Vad har jag gjort mer inom Starcraft 2? Alltså jag har följt en hel del e-sport. Jag gör inte det längre. Men på den tiden så kunde jag verkligen följa Starcraft 2:s e-sport. Där hade vi se, det här är vad jag, när folk snackar om att när man pratar om att sådär. Får vi se, ja, vi får se om han har sett den här. Om han inte har sett den, då kan vi nog göra en cannon rush på hans natural bara för att vara fullständigt jävliga. Sådär, vi ser, alltså saken är den, byggnader som warpas in eller motsvarande, de har inte någon som bra vision. Vi ska vänta nu lite och vi ska se till att vi har sådär. Nu ser han att jag kör en Forge Fast Expand. Och han vill antagligen se att det finns ett Nexus där. Därför att ser han att det finns ett Nexus där, då känner han sig antagligen mycket tryggare. Vilket kommer vara ett falsk trygghet, om vi säger så. Då ska vi börja slå över till gasproduktion här. Och sen så lite fler probes. Vi fick hans hatchery. Och vi fick hans enheter där. Mycket bra. I'm in your base. Får se. Jag ska se om han har, om han, ja, vi ska se till att döda den där drönaren också. Om han är klok nu så svarar han med Roaches. Roaches är en bra, ett bra svar på vad jag har gjort här. Och vi behöver få upp åtminstone en gateway eller någonting annat så att vi har enheter. Vi kan inte bara göra, där kommer Roach Warren upp. För vi kan inte lita på kanoner att hålla linjen hela vändan. Även fast vi har ett rätt, vi har faktiskt en hel del. Jag tänker placera ner lite mera kanoner och pylons där. Ja, just ja, de har fått de där förbannade Ravager-enheterna också, vilket gör att en Forge Fast Expand i princip dog ut. Alltså som sagt, jag ligger på gamla meriter här. Det går inte att förneka. För saken är den att om han nu använder de här för att anfalla så kommer han ligga rätt bra till. I den mån som vi inte kan kontra ett sådant anfall. För vi behöver en Cybernetics Core innan vi kan påbörja att bygga en Stargate. Och Stargate är det som ger oss lite flygande skit. Om jag var han så skulle jag definitivt anfalla nu, men jag tror att han är lite osäker på vad jag egentligen har. Han vet antagligen inte att jag har barrikaderat allt för mycket heller. Och han kommer vilja ha någonting för att där. Men fördelen är att han åtminstone inte så där. Nu ska vi se till att få upp dubbel Stargate så fort som möjligt. Och så ska vi researcha warp gates. Och så ska vi också researcha lite mer gällande, eller placera ner några fler vanliga warp gates. Sådär. Alltså jag
jag har saknat det här och jag har inte saknat det här. Jag hade en gång i tiden en enorm ladder anxiety när det kom till StarCraft. Herregud vad den var illa, alltså. Och den tog sig inte, precis som Rainbow Six Siege, så tog den sig inte ut. Alltså det är samma ladder anxiety, det är bara olika spel. Den tog sig egentligen uttryck i att jag fortsatte spela, men det var svårt att sluta när jag förlorade. Precis som vilken inbiten spelare som helst. Och då använde jag spelare som termen i den. Alltså, jag ville återfå då, så att jag åtminstone låg på plus minus noll. Men istället för att satsa pengar så satsade jag mina poäng och min rank. Och det är också en av anledningarna till att jag aldrig spelar om pengar. Liksom, jag kände igen varningstecknen. Liksom, om jag inte ens, om jag har de symptomen när det kommer till att spela om poäng, ja men då spelar jag ju inte om pengar. Jag har liksom redan haft tillräckligt mycket av negativa vanor gällande pengar. Vi ska skicka iväg, det blir lite för personligt där ett tag. Vi ska med hjälp av White Ross Special Tactics så ska vi se till att få iväg. Jag vet inte om han har tagit sin tredje ännu, men om han borde nästan. Oops, där hade vi. Nej, det är på väg. No more minerals. Ha. Det var snyggt gjort faktiskt. Fanns det inte så mycket vi kunde göra åt det. Jag borde ha reagerat på den där Nidus Wormen mycket, mycket fortare. Det borde jag definitivt ha gjort. Men i alla fall, det var trevligt att spela några snabba 1-1 i StarCraft 2. Jag kommer antagligen fortsätta spela kampanjen. Jag kommer inte spela in mig själv när jag spelar kampanjen. Jag tycker att kampanjen är någonting jag bara vill njuta av och alltså jag har lite performance anxiety när jag streamar eller spelar in, så på den. I alla fall, jag får väl hoppas att StarCraft 2 kommer att fortsätta i samma spår som det har gjort hittills. Det är en bra grundplattform och jag är inte helt övertygad om att vi behöver StarCraft 3 riktigt, riktigt ännu. Är någonting jag skulle vilja se i dagsläget så är det snarare att StarCraft 1 och StarCraft Brood War skulle komma till StarCraft 2-motorn officiellt. Jag vet att det finns en jättebra fanmod som heter Total Recall. Och jag är rätt säker på att om vi skulle kolla här under custom, eller inte custom riktigt ännu, men det finns ju då campaigns. Och jag misstänker att Total Recall kommer dyka upp under custom campaigns snart nog. Eller jag hoppas det i alla fall. Som sagt, jag hoppas.